Hej och välkomna till den här filmen som ska handla om ekologi, dess faktorer och processer. Ekologi är en vetenskaplig gren som studerar samspelet i naturen. Vi skiljer på de abiotiska faktorerna och de biotiska faktorerna, det vill säga de icke-levande och de levande faktorerna. Exempel på abiotiska faktorer är solljus, näring, pH och så vidare. Exempel på de biotiska faktorerna kan vara konkurrensen om mat, boplatser och revir, men även mellan arter. Och det är sammansättningen av dessa abiotiska och biotiska faktorer som bestämmer hur floran och faunan i ett område kommer se ut. Det vill säga vilka djur som lever där, vilka typer av växtlighet som finns där. Så ett samspel mellan de icke-levande faktorerna, såsom tillgång till solljus och näring, men också vilken konkurrens till exempel det finns om mat och boplats. Ett nytt begrepp inom ekologin kan vara för ett ekosystem. Och man kan säga precis som jag berättade innan, ett ekosystem är ett system där det finns en viss inblandning av de här olika abiotiska och biotiska faktorerna. Och det är det som också bestämmer hur ekosystemet ser ut. Ett ekosystem kallas också att man har en viss bärförmåga. En typ av hållbar utveckling. Man kan säga att det finns en viss mängd resurser att tillgå. Det finns en viss mängd mat, det finns en viss mängd boplatser. Och det finns massa olika saker som de här olika individerna i det här ekosystemet behöver. Och då är det ju alltså viktigt att man inte förbrukar de här resurserna snabbare än tillverkas. Och det kallar man då för ett ekosystems bärförmåga. Och klarar vi av det här med att inte förbruka i en snabbare takt än vad det tillverkas resurser, så kallar man det för en hållbar utveckling. Inom ekologin kan vi använda lite olika typer av modeller för att beskriva hur näringsämnen sprids och omvandlas genom att en organism äter en annan. Som i sin tur äts av en annan. Jag kommer ta upp tre olika modeller. Det ena är näringskedja. Det andra är näringsväv. Och sen finns det också näringspyramider. Om vi börjar med näringskedja, eftersom den är av den enklaste arten, den enklaste modellen. Så får man först skilja på två olika begrepp, och det är producent och konsument. En producent är en art som producerar maten. Växterna är en typ av producent eftersom att de via fotosyntesen kan bygga upp sitt material som sedan konsumenterna kan äta. Så alltså en konsument är de som äter producenterna, eller om man kommer längre upp i näringskedjan, andra konsumenter. Det här är ett exempel på en näringskedja. Vi har en producent som äts av en konsument. Och den här konsumenten är sedan en toppkonsument. En annan bild som beskriver en näringskedja. Vi har ett blad. Och den första konsumenten som vi ser, jag kan visa där. Då har vi en lus som äter på bladet. Då kallas den för den första konsumenten. Nästa konsument har vi en nyckelpiga som äter lusen. Och då kallar man det för en andra konsument. Och sen har vi en fågel som äter nyckelpigan. Och sen har vi toppkonsumenten som är den här stora fågeln. Det här är alltså ett exempel på hur de här näringsämnena omvandlas genom en kedja. Från producenten via konsumenterna till en toppkonsument. Ett lite mer, ska man säga, mer komplicerat sätt att beskriva det här, som kanske är lite mer, inte så tillrättalagt som en näringskedja är, det är ju en näringsväv. En näringsväv består ju av flera stycken olika näringskedjor som är vävda tillsammans. Så det är därför man kallar det för näringsväv. Även detta är ju en modell för att förklara hur de här näringsämnena sprids och omvandlas genom att organismerna äter varandra. Den här beskrivs energiomvandlingarna på ett lite mer komplext sätt. Och här har vi ändå en bild på en näringsväv. Och det man kan titta på den här bilden är att man ser att i den här väven så finns det olika näringskedjor. Vi har till exempel
om vi har det här bladet så finns det till exempel bakterier, svampar och sen har vi protozoer, sen har vi en typ där och så vidare. Så hela tiden så kan man följa den och se vilket håll den går. Och det är alltså egentligen massa olika näringskedjor som vävs ihop till näringsväv. Sista modellen är näringspyramiden som jag tänkte prata om. Och den här fokuserar på energi. Man kan säga att en toppkonsument kräver lite mer energi än underkonsumenterna. Och det kan man se i den här bilden. Längst ner har vi våra producenter. Det är till exempel svampar och växter. De här äts av första konsumenten. Då ser vi att det är ett färre antal individer av de här än vad det är här nere. Det betyder ju att energin den samlas ihop. Och sen så nästa nivå har vi två individer istället för tre. Så där har vi också färre antal individer. Och så har vi toppkonsumenten. Och då ser vi att tittar vi ner så kan vi se att energinivån, hur den liksom alstras och sammanpackas till vår toppkonsument. Som en avslutning på den här lilla filmen så tänkte jag gå igenom lite begrepp inom ekologin som ni också kommer att stöta på. Det första är nisch. Och nisch är alltså ett område med specifika abiotiska faktorer. Alltså faktorer som tillgår till solljus och pH. En arts nisch är det att arten behöver eller kräver för att kunna leva eller fortplanta sig i området. Till exempel så kan det vara så att om vi har en kaktus så kräver den en viss tillgång till solljus dagtid. Och därför så kommer dens nisch vara bra tillgång till solljus. Och det är alltså en specifik abiotisk faktor. Om vi kollar på en art så är det en grupp individer som under naturliga omständigheter kan fortplanta sig med varandra. Och en population, det är en grupp individer av samma art som vistas inom samma områden. Dessa begrepp kommer vi att komma åter till på lektionerna. Men nu har ni fått en första hint. Också hybrid, det är en korsning mellan två olika arter som inte blir fertil. Så de här fyra begreppen vill jag inte ta med er. Så kommer vi att diskutera dem mer på lektionstid. Det var allt för idag. Tack för att du tittade.